Och vi börjar då i första halvleken. Där såg vi halvtid också. Tom Strandegård som hittade ut till Erik Ring. Det här är det första målet. Inspelet till Bojan Radulovic som får bra tryck på den där och sätter 1-0. Erik Ring som var mycket bra under den tiden också. Han och framförallt i första halvlek så han medverkade. AIK börjar den här matchen otroligt inspirerat. Och får det med boll ut. Ja, den här bollen är fin. Erik Ring. Här är väl en av Erik Rings finaste prestationer i sin AIK-tröja under match. Det där gör han stiligt. Och Bojan rör sig så bra. Och är på rätt plats. Det kan se enkelt ut. Men det är skickligt av honom att göra det där. Bojan Radulovic. 2-0. Haugård med ett utspel. Snappas upp av Viktor Sten. Bollen till slut fram till William Videhult. Som reducerar till 2-1 i den 28:e minuten. Ja, lite snöpligt att släppa in den där. Vi snackar om den underlaget som gör att vi vet ju att Jakob Haugård har kanske allsvenskans utav alla målvakter bästa utspelsfot, men där fick han inte till det. Andra halvlek, Tom Strandegård in till Bojan Radulovic. Bra räddning där utav Daniel Svensson. Ja. Han är också uppe schysst med sin styrka och stör målvakten. Videhult. Vi ser fint spel utav Västerås. Gever fram till Anders Hellblom. Jättebra chans. Forsberg är bra med. Lukas Forsberg gör en väldigt bra match också. Absolut. Yasin Ayari ut till Erik Ring igen och så när får han in till Bojan Radulovic som verkar vara på hugget idag. Bra brytning där utan nummer 17 Karl Värme. Ja. Silva med bollen mot Ofori. Bra skott av Tom Strandegård. Lurigt Romario och liknande skott som går i stolpen. Här kommer fint spel av Fori fram mot Samuel Dahl som gjorde det väldigt bra när han kom in. Ja, jättebra inhopp. Bojan. Och Morova och Bojan tar hand om den och visar att han är en mogen, bra anfallare som vi verkligen är glada över att se i AIK. Fint samspel också här på slutet. De unga spelarna visar att de har fin teknik.